på och höjer för min. Stäng av din mic. Muta dig själv på Discord. Ja, nu hörs nog jävligt på min mic, tror jag. Mm. Så nu hörs jag när jag pratar så här. Mitt, vi håller på att ladda upp på Sprint. Hör ni mig eller? Ja. Det är jättebra klipp alltså. Ja, det ser ju episkt ut när jag ligger där och bara... Och så blir jag helt mördad. Så kan jag bara sänka min mic. Jag klippte det ju med, vad heter det? GeForce Experience-grejen. Nej, men du kan... Nej. Det där är ju uppåt till det du hör. Gå tillbaks. Tryck på stämmen där. Nej. Ha kvar den. Så gör du så här. Du bara trycker där på micken. Så, då är du mutad. Mm. Jag hör så bra i streamen alltså. Ja. Den här micken är svinbra. Ja. Vi kan till och med så här. Jättebra. Så, nu hörs vi ännu bättre. Vad händer med den där groggen vi skulle ta? Ja, vi väntar på is. Jaha. Kan man starta egna server på det här? Nej, det kan man fan inte. Alltså. Ja, streamen är igång. Jag ska bara starta. Man måste länka om så det ligger längst ner hela tiden. Ja. Chatt. Så, här är den. Jävla mycket kontroller det var. Nej, mycket kontroller, ja. Att det skriver chatten med alla som har skåd. Jag har sagt det då. Ja, men skriv igen. Vilka är inne i squad då? Hur ser man där? Jag vet inte. Hur fan får man upp det på helskärm? Du, gå in på settings. Det här kommer bli mysigt att det är. Vad är det verkligt där då? Men det är det jag sa, jag tror att det här är något spel ni skulle kunna gilla. Movement och sånt. Då så här. Fullt, fan, tror jag. Det kan nog vara här så. Squadchat, fan det var mycket att hålla reda på här. Fast det ser ut att vara ganska likt pugg i kontrollerna. Ja. Minka, är det ingen squad eller? Jo. Andy då? Va? Hade Andy då? Jag sa det, ja. Andy. Jaha, Andy. Har du så att ladda hem då? Men jag hörs ju sådär alltså. Inte nu, kan jag bara skicka den här länken till nedladdnings? Det är så jag gör. Du kan inte mena, så du ser. Blir det eko på mig nu eller? Minkan. Funkar det? Det är inte eko. Nej. Ja. Alltså du kan ju behöva... Kan man klippa den? Vad fan spånar jag alltså? Så. Jävlar vad snabbt man svänger. Det där är ju dock en... Den är typ en minut. Men det gör jag inte. Kan man klippa? Kan jag klippa den? Ja, kan du göra. Det är bara att ta ett klippningsprogram. Ja, jag har inget. Men det får jag lösa. Då drar man ner lätten. Control something. Någon som har koll på om man drar ner lätten sin snabbt. Vad säger du? Lätten sin. Latency. Sensitivity in min. Jaha. Game settings och aim sensitivity. Det är kul, verkar det bra eller? Det är jävligt snabbt. Alltså, squad. Jag tror att det kan vara rätt nice faktiskt. Det är inte lika mycket... Åh, man kan... Det finns custom.
Det går ju säkert att göra egna också. Jävligt hög lattes på det här, eller är det sensitivitet på det här spelet? Ja, jag märkte det. Du bara ändra. Ett lån. Ja. Med. Minken på president, så fan sitter och säger Matte. Jag tyckte det så bra ut. Det är sjukt snyggt, ja. Oh, det finns ju tunga vapen. Ja, men här jäveln alltså. Vad det... Jävlar, vad... Vilken nice granat. Eller, ja, det... kolla på den här då, Henke. Slå folk med en tag. Jag tror att det här kommer mycket tråkigare än PUBG. Ska jag köpa den nu då? Ja, det var ju, det var ju ganska billigt. Mm. Jag måste ju kunna göra en egen server. Hur fan gör man det då? Nej, ska vi inte köra vidare på PUBG då? Alla har ju det redan. Dad's Army Sweden. Joinade du den eller? Jo. Game for Glory. Gud vad jag låter som en liten pojke. Jo, oh, men du är ju en liten pojke. Ja, det är sant. Åh, han var ju typ full den jävla servern. Jag har mycket ljusare röst än vad jag tror jag har. Hate when it happens. Jag vill ha joina. Det är USA mot ryssarna. Det är mitt jävla fordon med. Du switchar man till automoda. Jag vet inte. Är ni inne på samma? Vet jag inte. Han kör fire range bara. De borde ju öppna upp så att man kan köra större squad på PUBG, tycker jag. Ja, i alla fall 10 pers. Ja, men 8 i alla fall. Jag menar, du kan ju ha 8 players, eller du kan ju ha hur större squads du vill på custom. Men det är bara några inka få som får göra custom.
Jag vill joina. Headbouncer, eller? Mm. Allting gungar ju. Så gör de väl i det också. Åh, oh, det är artilleri i närheten här. Det är någon jävla... Pansarvärn. Tryck på scrollen, Henke. Va? Där andra du. Gud, vad irriterande att han vänder vapen. Det är när han tar ut gamla vapen. Det är fullt hela krig här. Small mask. Vilken jävla rekyl det var. Men vilken jävla stor bana det är. Det är 50 vid 50 så. Känns ju dock lite för stort. Va? Nej. Verklighets. Vänta, är det en uppfällbar spade? Mm. Konstig odling. Valmo. Nej. Alltså det där klippet, så jag kommer ju skratta varje gång jag ser det. Hur kör han? Vi är på samma server och sådär. Jag vill bara hitta någon att skjuta på. Vinken, ditt ljud läcker igenom som fan. Oh, det var ganska hård. Jag kände det. Fan, är ryssjävlarna? Jag vill skjuta på dem. Fortfarande eller? Ja, nu är det lugnt. Granatkastare. Det är inte helt lätt att sikta med den här. Så är vi riktiga operatörer nu eller? Nu är det bra operatör mode. Det här spelet går tydligen ut på att springa till fronten för att sen bli skjuten, så tar den halvtimme att komma tillbaks. Du kan ju välja vart du spawnar. Välj att spana på fronten, kanske. Ja, precis. Vi kör CS, kanske. Där finns det ju bara front. Jag är ju bara utan mig till servern, Matte. Nej, jag kan inte. Det är inte min server. Vad heter den då? Jag vet, den heter någonting med Sweden Nordic. Man har full där, kolla. Jag hörde, oh, det kom en tank här. Kolla, Henke. Vi gör så här då. Lastbilar. Det är Henke, du hittar det riktiga vapnet. Vad heter det? Swedish. Den hette... jag ser inte ens vad det heter längre.
Ja, men prillan joinar jag. Vad heter din server då? Skicka en invite. Vad säger du, ska hyra en server på CS eller va? Måste bara ladda kartan. Det är tråkigt att bara vara här. Vad gör ni för något? Ja, allting handlar inte om det. Jag vill ju skjuta, kan jag få skjuta honom? Nej, låt han vara. Server. Titta, han ska ta mig. Va? Där är han. Okej, okay, and you're gonna get hand. So. Congratulations. Congratulations, dude. Jaha. Bye-bye. Han var inte i alla fall det. Jag har tydligen hittat någon som inte var fiender. Jag sköt dem och blev kickad från servern. De bara, Matte Force, have fun, så blir jag kickad. Jag vet inte vad jag tycker om det här spelet riktigt. Det är konstigt. Jag sa kicked from server. Men jag är nog väl en custom eller? Jag vet inte alls. Men om vi joinar samma match. Server menar jag. Ja. Kolla på server. Ja, jag har en... Vi måste ju ha någon med lite folk på. Men ändå så att vi tar in oss in. Russian official server 1 har vi en som heter här. Med 42.70. istället. Ja, men det var den jag blev kickad från. Ja, men jag tror att du körde custom. Nej, det var den jag minnade på. Okej då. Jag blev tvär kickad. Då skete jag min polare. Vad säger du, Russian official server? Jag vet inte. Men jag kör den. Prova vi. Hur fan startar man en server då? Men vadå, det är ju bara att joina en. Ja, men jag vill starta en egen nu. Du vet jag, då måste du väl köra en dedikerad av något slag. Det här spelet suger. Vilket skitspel, Henke. Jag har tröttet ju. Ställa mig. Du har inte ens gjort något med det ju. Nej, jag har bestämt mig redan för att det är skit. Ja, ja. Nej, men vi... Ska vi joina samma server då? Okej. Okay. Ja. Ja, ja. Servern är full. Den här kan ju fan inte vara full. Det här var ju fan 40 av 70 inne på. Kan man inte ta någon riktigt lite för? Det här är en som är från 40. Russian. Russian official. Den är bara 41 av 70. Ja, det var den jag tog. Vad hette den? Russian official. Number one. Kan man göra egna skott sådana slag? Har man ens något man eller någonting? Jo. Vart fan skriver man in där då? Du heter Steam med namnet. Jaha, smidigt. Händer ingenting. Vadå? Varför händer ingenting?
kvar eller? Ja. Nu kan ni inte ta er in, men jag tog mig in. Det finns ju de med jättelivare som man tar och sorterar resurs istället. Nu kommer jag in på Russian server 1. Jag gillar att det är 100, över 100 ping på den. Ja, det är lugnt. Kör de andra lig eller? Verkar som det. Ja, jag har fått någon om ett tag. Är du som fick en sprändlänken eller? Ja. Henka has connected. Starta nedladdningen. Köttmekanikern. Select spawn point. Den är ganska stor. Vad är du då, Minka? Och en typ Milifia camp. På andra sidan. Du verkar vara ryss. Ja, vart? Tycker jag inte. Så får du göra någon skåd där. Angela Twerkel, fy fan vilket bra. Vad är du då, Minka? Ryss. Eller vi är samma lag. Jo, men vilken skåd är du med i? Jag är inte med i någon skåd. Här, create skåd. Då blir det... Mm. Så jag har create den. Va? Jag har create den. Vad heter den då? Jag vet, oj. Arka Henka Charlie. Ni har ju en här. Joina min. Jag är med i matte först. Ja, men tryck på join då. Jag har gjort det. Okej. Okay. Vi spånar i Milita Camp, eller? Vilken skål ska man joina då? Mattis. Min. Jag gissar ju på att jag måste dö innan jag kan joina något, men... Nu är Arko Henka och köttmekaniker. Nej, det är bara jag och köttmekaniker. Du måste trycka på join, Henke. Vart går jag in nu då? Jag vet inte. Där. Skåd. Men jag är ju gruppledare. Tryck där. Och så trycker du på join där. Jag har gjort det. Nej, du är inte med. Du måste liva din egen först. Men jag har gjort det. Nej, tryck på liv där. Yes. Join. Så. Jaha, så får man välja vapen. Mm. Fan, måste du dö först innan du kan... Du vet vad ni är då. Ja, jag tror det. Jag tror du måste dö först innan du är med i skåden. Nej, du joinar automatiskt när du... Du joinar bara. Ja, men jag är ju redan... Jo, men jag är ju... Deployat. Jag är ju deployat. Varför är det så mörkt för? Jag vet inte, det är väl dåligt väder eller något. Men är han så här asmörk eller? Fan, har inte du deployat än? Typ. Och nej, jag har inte gjort det än. Men gör Melita Camp då, men nej. Vart är Melita Camp då? Där. Där? Nej, där. Längst ner till höger nästan. Du är den gröna aprillan, just det. Ja, Melita Camp. Nej. Det är ju kväll typ, det är därför det är så mörkt. Nej. Då är jag här nu. Vart fan, Henke då? Här. Tada! Tjena Henke. Tada! Vad kör du ut? Tada! Hur får man sika sikta med grejer? Jag vet inte. Jag vet fast. You earned them, man. Ja. Первый supply-кап по дороге проехала. Не хуй ты. Пометил. Рыск коммуникационсмедлет. Ja, nu springer vi till Minken. Spot Siba. Köttmekaniken, han är där. Vänta, jag ska kolla vad det är, vad man för controls. Jag ska se här. Helvetet vad här smäll här. Hur sätter man sig ner? Local voice squad. Control. Command. Okej, okay, G, B och V. Vad sa du? Hello guys, I am new commander. Ja, det är ingenting. Oh, okej. Okay. Nu smäller det. Jo, du. I reckon this is a Russian server though, right? Var är Minken då? Typ ni vill ju att lower. Men du har inte kommit in i våran skåp. Nej, men jag sa det, jag måste nog dö. Okej, okay, guys. Nej. We have a problem. Nej.
Jag kunde byta bara. Fan, får du vägen, Henke? För att döda min egen, upps. Klick på M så får du upp map och så ser du de gröna pluttarna där jag har köpt mig olika. Men jag ser ju en. Okej, hör det med squad då. Ja men jag säger det, jag måste nog dö först. Nej, jag kunde byta, det var bara att trycka enter. Jaha, okej. Okay. Jag tror att det är min egen, upps. Så. Nu är vi alla, kan vi inte göra en rendezvous sprillan då allihop? Jo. Men det är ju svinigt långt ju. Det är ju svinigt mörkt. Du vill ju ha realism, Henke. Men du har ju kolla på min skärm. Du är ju mycket ljusare än mig. Det är bra ljud alltså. Hör du? Jävlar. Träffar jag dig? Det är jag och Matte som sköter. Det är fan otäckt att bli beskjuten på det här spelet. Det är bara... Mm-hmm. Det är du som sköter. Du sköter mig. Du träffar mig också. Ditt jävla svin. Press and hold left mouse button. Du måste välja. Skrolla ner till field dressing. Jag har ju inget. Jo, du har femman eller? Nej. Hur ändrar man klass då? Men du kan dressa mig. Varför har du och inte jag? I am leader. Vad sa du? Jag är väl ledaren. Ja, ja nu. Nu blöder du inte längre. Oh, jag har ju binoculars också. Hur ser det så ut? Varför ser det ut så här på min skärm? Du är typ halvdöd, det är därför. Men har inte du ressat mig? Jag stoppar ju bara blödningen. Alltså, du ser ingenting. Vad är ni när de åker? Jag är på väg. Dog du med brillan? Min. Ja, men jag väntar på du här då. Hur blir han frisk då? Så en medic. Min squad behöver en medic. Okej, okay, we need a medic in my squad. Det är bara vi. Jag snackar med command network. Alltså ryssarna. Jaha. Soft. Oj. Undrar man kan låta någonting. Känns inte som... Har du spånat på det? We're coming from the south. Do we have any sip rep on what's going on? Come on guys, talk to me. Helvete vad mörkt det är. Jag ser inte ett jorda. Nej, jag är därifrån. Vad är det för tomtar som kom nu då? Jaha, jaha. Han bytte kanal på mig alltså. Luna. Flame, är de i vårt lag? Alla du säger namn på är i ditt lag. Tittar du på dem så säger du namn. Angela Tverken. Du ser ju namn. Här är en som... Nej, han som åkte namn på. Du ser ju namn. Är det bara jag... Är det mer action i puppen? Hello guys! Vad fan skjuter du på? Guys? Det är en som det. Jaha. Jag sköt visst dig, Henke. Jag såg inget namn. Ja, det är en som står. Det var så skit på mig. Du såg visst ett namn! Nej, inte förrän jag hade skjutit! Live, jag kollar streamen! Nu ljög du! Det här spelet var sådär...
Nej, jag är inte ganska bra. Vad var det? 2 timmar typ? Det är ju magiskt bra att de pratar ryska. Det här gör vi samma på en gång. Det här var ju asdåligt. Jag ska lämna tillbaka det spelet direkt. Jag tror man måste vara sjukt seriös om man ska göra det här. Mm-hmm. Hur gör man det då, Henke? Du bara googla så här Steam återköp. Åh, oh, jag fick han. Ja, det var jag, ditt jävla CF var. Yes. Jag vet. Återbetalning Steam. Längst ner help Steam. Ja, jag orkar inte. Jag skiter där. Det får fan ligga kvar då. Orkar inte. Han har för mycket pengar. Hur fan lämnar man tillbaka spelen? Vad gör du? Henke. Jag jobbar på det jag också. Lämnar tillbaka dem. Ja, du trycker på... Du går in på Steam. Help. Powered. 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 Annars tryck på help i... På... Vad heter det? På Steam. Eller tryck på Steam support, help och så Steam support. Så går du in på purchase. Nej, det blir pub nu alltså. Är det prillan som flåsar i micken eller? Mm, det är mysigt. Ja, klart det. Jag bara... Jag ska inte titta Planetside, det är ändå gratis. Nej. Jag får se om jag får tillbaks degen. Ja, men det tar ju säkert någon dag. Nej, så det tar 5 minuter sist när jag gjorde Left 4 Dead. Har du refundat det? Ja, jag fick pengarna nu. Jaha. Hur gjorde jag? Gick du in på den här hemsidan och bara, ta bort det här. Ja, Steam Powered. Powered. Men det ligger kvar i min shop. Men då står det köp, så de tar bort låten. Ja. Vad är det med där? Help där så? Ja, Pug eller CS är jag taggad på. Vilket fan, hur måste jag logga in här eller? Okej. Nej. Ja, jo, men jag är redan inloggad. Jag har säkert lämnat tillbaks Call of the Wild. Ja. Och igår satt och bara, åh fan, ATV, fan, fyrhjuling skulle man, det är nästan värt att köpa. Ja, men jag vart ju lite arg, men sen började spela ett tag för att gilla det. Ja, men det är ganska, det är ganska... Det är så en mysspel. Ja. Men vad tror vi om Dead by Daylight då, killar? Det är där man ska jaga varann. Ja. Nej, det vill jag fan inte köra så. Men vad? Det är bara för att du är rädd. Men Sia, ja. Det är väl ganska tydligt det. Kör en skåd i Sia ska hoppa om någon andra. Eller hjälp på Matte att levla. Matte, vad säger du då? Mm. Att vi hjälper dig att levla i Sia. Jag skulle nästan vilja köra Dead by Daylight, det var lite coolt. Fast jag köper inte det skiten nu alltså. Har inte du CS redan? Skåd. Har inte du CS, Matte? Nej, då har jag. Jo, men ska vi inte hjälpa Matte att levela till 3an i CS då? Hallå? Vänta, så. Rörledning. Så. CS kan vi köra. Jag är ingen bra på det dock. Vi kör CS då. Ska vi hyra en server? Måste man göra det? Kan man ta en egen? Men det kan väl vara kul att se om vi kan få med en Discord kanske. Ja, men kolla om folk är på. Matte, på en inhouse. Matte, skriv du som är kändis. Jag hyr server i så fall, det är lugnt. Vad gör Micke ikväll då? Han har varit på stand-up.
slocknar min dator. Ja, men löst det där så hyr jag en server. Om det blir något mer, jag ska gå piss. Är du på CS-brillan, eller? CS, eller? CS, Andy. Andy. Ja. Är du på med CS Go, eller? Ja, det kan vi köra. Ska vi se, jag har varit på den här filmklippet var inne. Hyra en server, måste, kan man inte bara göra en egen? Hallå, gubbs. AB. Oj. Så lyfte jag oss. Tjena, Bengt-prillan menar jag. Nu kommer den här man. Upp, jag var på disken. Får jag micka då, Mikael? Nada. Nej, för in i helvete också var vi dö, alltså. Ännu mer. Vad är det här för något konstigt? Skickar du upp en server då, Minken? Va? Skickar du upp en server? Men vi kan väl köra på någon vanlig server först? Varför syns min jävla mic-kamera hela tiden för? Jag är fan förbannad. Alltså så jävla snygg du är, Hecke. Jag ser verkligen ut som att du är helt naken. Mm. Ja. Kanske är det också. Kanske det är. Private rank, okej. Okay. Final game. Yes. Death match. Nej, men det är bara säga till om vi ska hyra en. Ja, men jag måste ju bli level först innan jag kan gå in på en server. Nej, inte om jag hyr en. Det är bara om du ska köra alltså en riktig match mot alltså en matchmaking. Skicka ut en bait och kolla om det är någon som är på det. Så kan vi se sen. Vad är det ni vill göra i CS? Döda varann. Döda varann? Det är dags en tigre av varann. Vill ni köra en custom? Nej. Eller ja, alltså en in-house. Men det jag sa, det är ju bara att de säger till så fixar jag ju serverad. Vi vill bara få med folk. Mm. Vi saknar slaktmasken heter han. Borde man kunna göra inom på matten bara. Jo. Och den är full såklart. Men kan du gå med i någon random som matten kan spela där det är mindre folk så kan alla hoppa med. Oj jävlar vad jag dör. Mm. Som är mindre folk, jag menar så. Men annars gör vi bara så här då. Vi gör det enkelt för oss. Invite. Ska du vara med, Andy? Ja, jag är med. Så. Mjuta micken, Henke. Joina nu, Matte. Hey, mute that mic! I CS alltså. Röda då, alternativ. Du är nej, till höger. Jävlar vad jag slaktar folk nu. Joina nu med att mäta first. Ovanför, eller där, bredvid sig. Chatten. Kan du mute? Jaha, vad kör vi nu då? Vad sa ni nu då? Matte är ju med så. Där ja.
Yeah. Kör gun game eller? Deathmatch. Vad sa du? Vanlig DM. Ja. Men nu hände något, nu åkte jag ur. Nej, det gjorde det inte. Nej. Typ bara gå. Eller? Det står att ni lämnar lobbyn. TLC, T. Det är skrittar, det är bara ta något. Det blir din match igen då. Jag tror Matt åkte ut då. Ser så ut eller? Sippar i TV. Men är det sagt, jo, kan han bara... Session 2. Jag kan inte joina. Varför inte? Är han full? Ja. Mhm, vad vi gör om då? Varför tappar du? Jag vet inte, åkte du. Kan det vara för att han inte är level 3 eller? Nej. Jag har ingenting med saken att göra. Börja om. Oj. Fan, nu borde slut på öl och grogg. Det är inte bra, gå hem till öl. Katastrof. Ja, men jag är inne igen. Fan, jag blir hungrig också. Jag måste ju laga mat sen. Min dag. Fyller käk, det är lätt. Det var in the lobby. Jag bjuder in Henke också, eller? Ja, vi bjuder in allihopa. Ska ni komma in eller? Ja. Jag är här. Nej, joina. Matte försvann ju. Nu vart servern full. Fan har du? Du har suttit sönder motståndet eller? Mm. Ska ni vara med? Och då försöker jag. Prillarinho. Säger du? Joina nu. Ska vi köra en komp? Har du lagt upp game eller? Ja. Jag har invad det typ 40 gånger. Mm, du har ju satt den på kompett. Ja, men det vart så. Du. Kompett. Vi streamade. Du var så jävla riktigt svin. Bara, ja, det är så det ska ju vara en dynamisk stream, det ska inte vara några hit på. Nej, såklart. Så här ser det ut på riktigt när folk spelar. Kom du med nu? Jo, han sa då ingenting så att vi chansar på. Den ursprungliga lobbyledaren har lämnat stället. Va? Och alla är det som händer? Vilka två ser in nu? Jag är alltså en misslyckades, okej. Okay. Jag är nog inte med i alla fall. Så... Hur kan ni... Jag är med, jag är med. Jag tänkte väl. Jag har klickat. Men joina då? Hur är det då? Men gör så här. Det är bara joina jag. Ja just det, jag är med. Det är fullt. Det är ju lediga platser så att... Ja, det står fullt. Polizei! Det är inget så att man får vara med den fyra för att de vill fucka med en annan. Nej. Det står att den är tvärfull. Nu kommer jag med. Är ni i samma lag eller? Jag tog ANT. Jag kör CT. Alla är CT va? Nej, inte Minken. Han kör på en annan lag. Bra. Då kör vi och Minken mot er. Ja, Minken kör T. Ja. Det har ju så liten betydelse här. Jag blir bara dödad hela tiden kan jag säga. Du har ju ett sopvapen.
blev scouten. Mitt spel måste jag hänga. Det tog en jävla tid för att landa. Han kan du döda. Mm, han får döda. Ah, oh, fuck. Åh, trött jag blev. Alltså, vi måste byta vapen. Det där vapnet är ju skräp nu. Han kan du ta. Han kan du ta. Alltså. Så blir jag knivad. Han kan du ta. Pinsamt. Jag sköt ju ett skott på honom. Jag kommer ju fan inte med igen. Det här har du ju en. Så måste man typ nästan se till. Fan, alltså jag kommer inte in i det. Jag fattar inte vad problemet är. Men du var väl inne? Nej. Jag kommer med, men alltså den. Sen står det typ efter någon minut bara 30 försök. Så bara slutar till. Vad säger du? Det står så efter 30 försök så. Failed after 30 försök. Då har du någonting med nät att göra, att den kan connecta. Nej, det tar ingenting med nät där, kan jag säga. Nej, men alltså, mina datorn. Precis, jag ser CS 100 gånger på den här datorn. Det har aldrig varit något problem med Tommy och alla dem. Alltså, herregud. Jag är som ett slaktdjur. Jag var helt mördad, alltså. Fan, gör en egen server av Minken. Så kör vi 3-2 istället. Så kommer det ur ett jävla. Hur hyr man server av Minken? Ja, men jag löser. Varför dör de inte för? Men då får ni ju ingen level. Vad sa du? Nej. Då får ni ju ingen level. Nej, det är sant. Men. Jag hyrer. Jag fattar inte varför jag inte kommer med. Har du uppe konsolen, Henke? Hade jag hjälpt dig med dig? Vad säger du? Alltså, bottarna tar ju mig. Shit, ja, men de är ju så jävla, de pre-firar ju som ett mongo. Uppe vad? Konsol, ja. Gå in på inställningar. Och se game settings. Spelinställningar. Och så står det typ utvecklar konsol eller något. Aktivera. Det är typ näst, eller längst upp nästan. Maximera acceptabel matchning. Nej, lite längre ner. Högsta plats för gemenskapsmeddelande aktivera utveckla konsol. Nej är det på. Vad säger du? Den är på nej. Ja, är på ja. Så går det tillbaka till keyboard och mouse. Eller till, ja, tangentbord. Och så absolut längst ner så har du konsol. Tangentmus, längst ner. Växla och så ta du, ja, ta bredvid ettan, jävla krusidull, shota flighten. Snedsträck vart det? Tilde. Ja, heter Tilde. Ja, tillbaka. Ja. Och så går du in på inventorien, förrådet. Och så tryck du, då får du upp konsolen. Ska du, så får du hjälpa Matte med det där och få igång. Ja, vadå? Hjälpa mig? Och så, ja, så joina. Men vad skulle jag göra i här i? Ja. Det jag skickar på. På Steam. Kopiera, alltså. Kopiera det där. Var ska jag lägga in den då? I konsolen. I konsolen, det ska vi göra så här då. Vad är det för configs? Jag har inte slagit in någon configs än. Ja, men alltså, hur får man till konsolen då? Du har ingen konsol framme. Men du skriver på den här. Där skriver du connect. Ja, men säg det då. Säg det då. Jag sa ju det. Du kan bara ansluta till den här serien från lobbyn.
Va? Du ska kopiera allt. Hur får man fram konsolen? Lobby. Det är ju lobbyn. Hur får man fram kontrollen? Här. Jo, men hur får man fram den? Jaha. Inställningar. Okej, inställningar. Gå till main menu. Det här är main menu där. Mm. Så. Jag bara förstår att det bara kan komma in från en lobby då, Mikael. Jag vet inte. Vad sen då? Det får du nog prova typ. Options, keyboard, mouse. Konsol. Längst ner. Där, och så trycker du då, och sen så... Jag vinner, Minken. Så, och sen går du igen på options. Håll på. Inställningar, game settings. Hela inställningar. Tror jag har allt. Enable developer console, yes. Där är. Fan vad skumt det känns. Jaha, så. Sen ska jag bara kunna gå in. Jag kom in. Hur kommer jag till lobbyn då? Ja, men prova starta om spelet. Jag smög där. Ja, jag har inget ljud så att spring hur fan mycket du vill. Hör ändå ingenting så att... Får man välja på de här vapnen där? Mm. Den skit aldrig bara funkar. Men det känns som typ... Jag missar också, va? Jo. Ja. Nej, nu funkar inte den. Jo, men... Jo, men det är därför du måste gå in i inventaren. Fan, det känns som typ... Jag vet inte alls vad. Jo, nu funkar. Uff! Den fick jag smaka, kan jag säga. Fortsätt. Counter-terrorist. Ja, ja, men det är lugnt. Kör på det här. Alla mot Minken. Ja, ja, det är det. Nej, jag glömt... Fan, har ni lämnat servern, eller vad fan är ni någonstans? Ja, då har vi. Vi har en egen server. Jag skickar ju... Kan ni hålla er på en jävla server, eller? Nej, vi kommer inte in allihop, det var därför. Jag har flyttat en hit. Vad är det typ? Nej, jag har ju bara hyrt den. Vi sitter ju bara och latcha. Hoppa över igen, Andy. Va? Hoppa över! Behind enemy lines! Ja. Nej, men vad fan, vi kan inte köra 3-1. Kör nu, hoppa nej, över! Nej, men kör ni två. Vi kommer komma in. Oh, jag satte ju ett skott på det. Jävlar, 3-1, det spelar ingen roll. För jag... Asså, alltså, vad är det som händer? Dog igen. Asså, vad är det som händer? Jag kunde inte joina session. Vi ser gärna... Varför då är det inte från spelet så funkar det? Jag provar att starta om spelet bara... Ja, men jag skickar... Nej, jag måste ju skicka... Ja, du skickar det. Ja. Jaha. Jag fick du smaka sådär. Ja då. Tycker du tar och lugna ner det? Ja, just det, det är ju inte gamla CS. Vad tänkte du då? Nej, du måste ju skriva PV:t efter du skriver servern. Ja, men det är bara att kopiera alltihopa. Byter väl tillbaks då? Varför? Så är det. Fan att jag inte fick det där, Minken. Du mår kan inte ha mycket HP. Tillräckligt. Oj. Och så gick du samtidigt. Jajamän. Jag sa ju det, jag fick ju assist headshot på den. Ja. Det bästa är när man har spelat... PUBG. Ja, så man håller in skift och springer fort. För helvete.
Men fanns ingen mindre map eller? Mindre map? Du är dum i huvudet bara, det var riktigt. Vänta, va? Jaha, det är inga... Fan vad coolt. Vadå? Det är ingen hjälm. Och inte där i huvudet så heter ju Jörgen. Hej Jörgen. Hej fitta. Hej Jörgen. Headshot. Man alltså... Ge mig AK'n för helvete. Men... Man sprayar inte på topp. Bara kniv. Bara kniv. De har pistolen direkt. Minken för fan. Ja, men inget vapen, Matte. Bara kniv då. Bara kniv igen då. Då kör vi bara pistol nästa. Tjena, de här fick bakom här. Alltså så jävla tråkig brillan. Det där var tråkigt, brillen. Det där var lame. Det där var tråkigt. Henke, sluta skjuta mig för fan. Givetvis sitter han bakom i pistolen. That's pre-fire, though. Tömmer hela magget innan man kommer runt hörnen nästan. Jag går ju rakt igenom här lådan för fan, sluta hacka. Nej. Gör det är penke. Jag blir skjuten mot. Nej. Du tar skjuten, kan inte taxa i det här typ. Nu hängde det så. Nej. Rondan är bara över. Jag trycker på autosäkt nu. Oj. Ripp prillan. Du kan ju inte ha mycket liv kvar alltså. Köttovich Meko. Fan, byter man pistol alltså. Då? Vad är klockan ändå, Henke? Kurken. Vad är klockan? 23-22. 21-23. 23-21-25 faktiskt. Aj. Terrorist. Det är kul om du smyger runt. Bara skjuta genom lådan, Matta. Han sov inte dugg. Nej! Du sköt ju mig genom lådan. Klonkad. Ja. Jävel. Det går inte att haxa på det här. Jo. Kanterna. Kanterna på lådorna går till en viss grad. Åh jävlar vad prillan släckte mig där. Oj. Yes. Du gjorde det din jävel. Sköt den i foten. Oj. Boys.
OS. Oj, oj, oj. Vänta, jaha! Där, ja. Va? One tappen. Jaha, Henke har bytt lag. Jag tänkt... Du kan inte springa och skjuta matte. Kan jag väl? Matte kan spawn. Spawnstilen var kul att springa samtidigt. Men varför dör han inte? Men vad fan, vad tråkig. Spring fan och plocka vapen, ska du fucking HS-a mig. Jävla babushka. Ja, det är bara jag kvar nu. Man kan inte byta mapp, eller? Jo, vad vill du? Någon halv, en lite större mapp, typ. En större med? Det måste bli lite jobb. Jag har ju inte riktigt aimen, känner jag. Åh, vad dåligt. Ja, visst. Vadå visst? Fucking drog tre spröjar på dig. Man tänker inte dog där. Men att inte Andy dog, hur mycket liv har du kvar ännu? 100. Det är sant, det sprutar blod på väggen. Ja, visst. Vad snyggt. Stenhård. Jag vill inte nu ha fucking... Nu har jag blivit lite uppvärmd där. Nej! Nu kan du få smaka på. I huvudet alltså. Ja, jag såg bara ditt lilla ben. Alltså gud vad... Köpte sen kommer. Glocken är ju skön alltså. Nej, vad säger jag? Uspen. Uspen, ja. Logitech. 400. Vad fan är mink? Jag har ju afk eller? Ja. Alltså fy fan vad kon... Om jag hoppar över till minken då så blir vi jämna. Om jag är här. Vad är du här nu? Ja, ja, ja. Jag sitter på... Minkesvin. Jag behöver en del av dig. Ja, ja. Nu. Det är konstigt att jag får skin på pistolen. Ja. Inte på vad de andra. Nej, men det är för att pistolen har du på den. Du tar ju upp allting annat. That's why. Fuck, du vill inte höra den där. Men jag är ju typ avstängd. Han klampar ju som en elefant bakom dig. Det känns som att jag har typ 100 miljoner i sens, men det är bara för att jag spelar på. Det är sån jävla skillnad. Fan, fick AVP nu. Jag gick och plockade den. Ja. Den ligger uppe på lådorna där. I mitten. Jävligt snyggt. Det var riktigt. Riktigt. Det var jävligt dåligt. Apon är the only true love, alltså. Men alltså, du inte dö. Okej. Du kan inte få killen där. Vadå, jag sköt med ett skott och vad fan, jag hade det i huvudet. Nej, det hade du inte. Det är ju dött. Nej. Hurra! Yes. Men vi hittar formen, boys. Åh! 21. Där får man beslutsångest. Vem ska man skjuta på? Ja. Och så gick det och fick.
Ja, men vad vill du köra? Alltså... Får jag en större map? Ja. Får jag X på det här? Nej. Då är det helt meningslöst här. Jag kommer aldrig kunna spela mot andra då. Bakom dig Henke. Alltså min aim är så dålig så att det liknar ingenting alltså. Samma. 70. Samma är det går upp till 75. Ja, vi säger så. Ja, tjena. Så. Minken har hittat formen nu. Nej, du är långt ifrån. Jag har gått med igenom lådan igen. Ja. Nej, jag är långt, långt ifrån vart jag har varit. Ja, oh, okej. Okay. Ja, men alltså... 4 hits. Oj. Oj, vad seg jag var. Fick jag igen alltså? Ja, jag softade upp han med 75 damage. Så jag träffar ju den jävel. Hur fan kan du inte dö? Oh. Andy. Jag kör pistol. Matte har ett HP kvar. Får det där. Du har ett HP kvar, Matte. Så eller hur? Höger om det, Henke. Kom man till höger om dig. Bakom dig, bakom dig. Alltså det tar jag en större mapp, då blir jag ju alltså betydligt, då får vi springa och leta varandra. Eller i och för sig, det går ju att köra... Finns inte den där scout, gamla scoutmappen typ? Ja, men då måste jag ha rätt sätt, men vi har... Det undersök... Just två... Där kommer köttmekaniker runt. Vad heter den scout-only-mappen? Scout knives. Ja, man annars skulle köra att det är två långt. Den är ju större, men... Den var så jävla mysig. Jag funderar på om jag ska gå och laga lite mat, ja. Ladda grogg. Och ladda grogg. Jag är hungrig som ett svin, alltså. Mm. Kanske... Gaming does that to you. Oj. Oj, nu har jag köper man på det här spelet då? Och jag kanske inte ska slänga vapen. Måste man handla nu, eller? Jo. Hur gör man det då? B. Och sen väljer du. Just man fick skott automatiskt. Ha det! Henke kör med revolven alltså. Henke? Ja, så. Uh-oh. Jag träffar ju fan skott. 5 HP. Ska fan testa det våldet. Nu fick jag inte den, nu har jag aldrig sett den. Åh! Oj. Dö då. För helvete. Ha det! 6 hits! Var det en för 9? Nej, upp. Värdelös på det här längre. Nej då. Man måste bara... träffa. I huvudet. Det känns som en jämna lag. Aj! Mycket tonder, nej! Ja, den tog 84.
Ja, men ska jag hoppa över eller? Alltså. Nej, Minken, du ska vara på mitt lag. Varför det? Här är ju gamla Dust också. Ja. Det borde vara jag. Nu har vi AVP dock, för sig. Det borde vara jag, Andy. Jag, Andy och... Prillan mot Matte och... Ja, men om Prillan hoppar över då. Så hoppar jag över. Och så kör vi... Ja, och så kör vi en restart. Jag hoppa över. Jag vet inte hur bra du är om vi ska köra Minken och Matte mot oss istället. Ja, men jag menade, om Prillan hoppar över. Till CT eller? Mm. Nej, till T. Så kör vi en restart. Så. Oj. Let's go. Oj, jävlar du! Jag står och kliar mig i huvudet samtidigt. Jag tänkte inte på att jag höll på att tänka det jag köpte. Ja. Jag rushade bara. Ja, jag vet. Men jag stod som sagt och tänkte lite det jag köpte. Där nere. Ett ska träffa det. B250 då. Kom igen. Here we go. Nej. En hit bara. Okej. Okay. Prillan är också där. Koll bara sådär. Bra, Matte. Vad jävla augen. Gjorde en DMG. Gjorde jag en? Nej, jag gjorde en. Nej! Kan jag inte ändra fack också? Ja, ja. Krigen? Ah, skitsamma. Vilken jävla. Vapen. Lite snabbköp. Knappa, kan man ställa in sånt eller? Ja, B4 så kommer det till Assault Rifles direkt. Åh, jag kommer inte runt hörnet. Trött jag blir, de har ju värsta fördelen nu. Där är jag Minken, sådär ja. Jag sitter... Oh, vilket skott att du har! Ha det! Hej då. Fy fan, vilket jävla svin. Hade så gult på restaurangen. Ja. Alltså digen är ju typ skönaste vapen som finns. Kanske inte som finns, men det är skönt. Men det kommer ur det här menyn och så. Kan man springa fortare eller? Nej. Med kniv. Om du tar fram kniven springer du snabbare. Du helvete, du kunde inte få in ett skott på det då. Jag måste ha träffat en något skott. Måste fan byta sikt, alltså den här crosshairen är ju röv. Men alltså det är... Oh! Känns som jag gör i vinnande laget i alla fall. Känns det så? Lite så är det. Okej, någon träff på den tycken eller? Ja. Två träffar. Oj då! Ja, fitt jävel. Matte! Stod du så långt bak? Han stod där jag dödade han sist, Matte. Längre till höger, upp. Där, du ser benet.
Ja, vad snygga kills jag hade där, man. Sköta dig med. Oj. Han är ovanpå bilen där. Jävla fitta. Nej, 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 nej. Nej! Beautiful. Han är träffad 70. Minken alltså. Tak med Minken, vart är de? Jag vet inte. Jag ska vara ärlig. Jag tror att Henke är typ där. Han kan vara överallt. Du kan ju titta på min skärm om du vill. Men det är ju fusk. Jag tror att han är till höger. Direkt till höger nu, tror jag. Ja. Woohoo! Headshot. Headshot. Still got it. Still got it. På 5 kills. Still got it. Jag själv nu eller? Ja, men där har du ju. Du har ju det. You got it. Vänta, kolla där igen. Precis där, du säger han. Snyggt. Jag sköt ju. Prillan kan vara jävligt close, tror jag. Typ. Nedanför där lådan kan han vara. Jag är inte 100. Det känns så, eftersom man är så tyst så ska man vara sneaky. Eller står han till vänster här. Sneaky, sneaky. Är det inte det Twitch säger? Sneaky, jo. Sneaky. Stod han ända där bak. Jag trodde du skulle vara sneaky och kniven. Hon är sjukt sneaky, det hörs ju fan på 5 min när man kommer. Inte om du är smyg. Om du skiftar så hör du ingenting. Eller kryp. Oh jävlar, nu är jag. Jag flashar. Jävlar vad blind jag är. Nej! Jag var blind då. Ja, jag vet. Jag var skadad innan. Åh! Oh! Det gick när jag sköt det där. Jag kan säga att det gjorde jag också. Ja, men jag skulle inte kunna träffa när jag går. Det kan man. Vill ni se något roligt här då? Ja. Han tar fram AVP'n. Jag är bara så hoppmeter. Nu är det du mot minken. Kolla inte på min skärm! Ja, men låt han kolla. Ja. Jag har nog snabbare reaktioner än vad han har. Jag vet inte fan. Ska vi dra ett sånt där reaktionstest? Åh, oh, Henke. Åh, oh, mitt fan. Jag tittar för mycket på nattens skärm så jag inte använder. Åh! Jag hatar ju! Åh, fisk! Alltså, minken. Jag har inte råd med det där vapnet. Jag träffar ju dig, men jag har ju inte. Jo, det gjorde du. Jag träffade ju dig, men du har ju inte. Fan alltså, det bara skjuter ju. Jaha du. Den där vapnen var ju kass. Helt kass. Vilket kör du då? En SMG. Om man SMG ska du typ aldrig köpa. Om du inte har lite pengar.
Jaha, är det så? Nej! Augen är mäktigt bra. Försökte smyga runt där. Bara pistol. Mm. Får man köra granater? Nej! Nej. I believe in you, Mikael. Fan, vad du missar alltså. Alltså. Ja, men Digen är inte rakaste vapnet precis. Jag såg 8 HP på honom. Digen är fruktansvärt sned av sig. Vi kör bara pistolen också, eller? Bomb is down. Alltså, revolven är ju kukdålig. Kan man vara bort den? Ominken, det är för sjukt. Snor din digel då. Gör det. Ofta du fick min löften också. Det var fan bra jobbat. Bra jobbat. Kolla här, ska vi se på vita pojkar i framtiden? Mm. Ja, jag blir ganska vit mot den. Jo. Oh, jävlar vad du laggar, Andy. Jag trodde vi körde bara pistoler fortfarande. Kuligt att vi inte gjorde det. Gör vi? Men alltså. Jävlar, jag har den umpen. Han kör inte pistol. Men ni gjorde ju inte! Varför ska jag göra det? Jag vet inte, jag körde bara pistol. Ja, men inte Henke. Jo, jag körde bara pistol. Ja. Jubel bettas. Okej, vi kör bara pistol då. Jag hade ju dubbla bettas. Nej, jag kastade iväg den nu. Du hade scout, din jävel. Nej, ja, men jag kastade iväg den. Det var ändå som hade. Jag körde jubel bettas. Du är spray and pray, Henke. Vad fan försvann dina dual? Där är ni. Genom smoken. Oh. Jag hade inte så mycket HP med sig så. Fick hela hand i alla fall. Ja. Ja, bra. Blå. Kör bara pistol eller hur gör vi? Jag vet inte. Jag köper det. Han är i pitten. Det där var inte en pistol för det. Det där var inte. Inte pistol. Eller han har 10 HP. Han står uppe på A-platta. Ja, här. Har du alla så vi kan köra sniper om det då? Mm? Nej. Men jag kan hitta på en AWP och... Men jag kan ju typ, jag kan ju säga det att... Det är inte mycket till pistol han har. Jo. Nej, men han har inte heller. Men det är lugnt. Jag försökte verkligen ge en match där. Det gick åt helvete. Det är min tur att visa att man får skylla sig själv. Nej, se jävla lotto du hade. Jag tror bestämt att... Jo, hade du fan visst det. Jag visste. Du, flash, jag såg ju flashen. Ja, men och.
headshot på det avståndet med en AK alltså. Fy fan. Proffset. Universalproffset Minken. Ja, men jag har ju bara typ 3000 timmar bakom mig. Typ. Jag är ju rostig som fan nu, men... Oj, jävlar! Jag är ju rostig som fan, men... Jag har ju... Crosserplay som jag inte har någon... Åh, vad är det Henke som fick döda mig, jävel? Clean up crew. Det är ju crosserplacement som är AO i det här spelet. Nej. Jo. Hade inte jag haft crosserplacement på... Där jag fick Andy så... Hade jag aldrig hunnit fan. Nej, jag hade ju siktet på det. Mm. Det konstiga var att jag tyckte inte jag ställde mig på the usual spot. Och den träffade! Ja. Oh. Det som en bomall. Nej, jag hann inte plocka Arkman. Och då du fick mig då du... Alltså... Det är också en sån här kul RNG-grej säger sig ju. Då man springer och träffar. Jag kollar för mycket på spawn streams. Ja, det är väl det. Men jag är så jävla van vid 1.6 physics. Jo, jo det är det. Men det jag känner ju bara nu att jag är ju fan för van med PUBG. Ja. Och just the moment tappar man väldigt mycket i strafen. Ja, så dinkade man. Men PUBG är typ det sämsta spelet du kan spela. Ja. Om du ska behålla CS. Jo, jag känner mitt, alltså jag menar det, jag har alltså... Crosshair placement, det har jag. Men när det kom till de här fina rörelserna är jag så off så att det... Ja. Det finns inte. Jag har inte kunnat start och stopp. Nej. Längre. Men det finns ju där. Så är det ju. Ah, fuck, jag backar. En minken. Droppa bomben, fan vad kaxig. Det var jävligt nära det sista skottet där. Jag försökte, ja, men jag tänkte inte på det, jag tänkte mer... Flash-taktiken, men... Det har varit psykad av det där. Nej! Jag har 7 HP. Det är orunga. Ja, jag vet. Det var det jag menade med nej. Jag tänker han får mig. Jag vände mig om för att jag blev flashad av mina... Mm, jag såg det. Jag hamnade precis att jag kunde se det. Fuck. Nu är jag flashat kan jag säga. Dra mig bakom. Ja, man... Det är svaligt. Man får inte missa ett sätt. Åh. Är du vinken? Nej! Ja. Oj. Tog inte nejden med. Jag tyckte han hamnade jävla fattaren på det. Han har 55 HP. Kloos, vad säger du? Vill du köra en AVP-map? Ja. Vem? Ja. Nej, men... Är det Henke, eller? Ja, precis. Eller? Vi kör terrorister, Linken. Okej. Nej, men... Vänta. Åh... Jag måste restarta. Det vart jävla CP. Jag skulle köpa och då var jag tydligen kvar i... Vad heter det? Team...
Aj. Mys, mys touch. Jesus. Mm. Vad slänger du på G, va? Vilka tactics, Matte. Vem såg mig där? Får jag bara på måfå innan röken? Jag sköt bara på måfå i... Jag var vit och sköt på måfå i... Det där också. In i smoken. Ja, den där var inte på måfå. Ja, jag såg det, men sen försvann det in i smoken. Ja. Men Matte var bara att spraya in i smoken. Du var ganska vit, va? Ja. Jag såg ju smoken och sen så sprayade jag i den. Och så blev jag vit. Och så fick jag Matte. Ja, det var nere i gropen. Elpistol här eller något? Mm. Kör pistol. Jävlar vad jag blev skickad. Minka, kör pistol och stanna med mig. Ska se om jag kan ta den med elpistolen. Mm. Elpistolen är svår. Men du måste stå jättenära. Alltså det är rangen på den som är så jävla konstig. Det är typ som min... vad ska man säga? Det är typ att känna av den. Det är någon halv knivrange typ. Alltså, ja. Det är jättekonstigt att veta när det är också. Ja. Faktiskt. För kör du för tidigt, då missar den ju. Ja. Du var supervit, hörde du. Det blir sista rundan. Ja, nej, jag är färdig med CS nu. Ska vi köra lite? Nej, yes, jag vet, jag vinkade. Direkt. Ja, men det känns ändå som att man har ju ändå kvar. Ja. Lite grann. Va? Mot oss noobs. Ja, men det är mycket crosser placement och sånt. Jag känner att jag vill ha. Jag måste fan äta något. Jag är på dörr alltså. Vad kan du se då? Hatar när det händer. Men jag vet inte. Jag är hungrig bara. Jag vet. Men du, Matte, du måste ju bli bättre än Micke på CS, att ni kan ha en med en och så. Det är redan. Va? Ja, men det är klart jag är bättre än här. Vi kan ju smygträna, du och jag. Jo, men det är klart. Så när jag går igenom så är bara grundgrejer som kan rädda liv på en. Men, fuck. Fy fan, alltså hade jag varit silver, då hade jag inte varit bra. Ja, men vad ska vi göra nu då? Och titta på någonting att lira. Golf with friends. Just det, skulle jag köpa nu på det igen. Ja, jag var sugen på lite så här bara laid back och sitta och skrika på varandra. Skratta. Vad är det, Rick?